välkomna till St. Aaron. Vi är i receptionen. Lite snabbt, vi ska få in lite material till er för Rise and Conquer. Men jag tänkte först och främst ska vi visa er hur jag gör när jag ska göra en cut på t-shirt. Vi har pratat med Rise and Conquer att det kommer att komma en modell med en cut. Men fram tills nu så finns det ju bara den vanliga t-shirtsmodellen. Så att om man vill göra en liten större t-shirt slash linje av det, så får ni se lite snabbt här hur jag gör. Och det är egentligen inte raketforskning det vi sysslar med. Men i alla fall, man vill ändå ska se så proffsigt ut som möjligt. Det enda som behövs är en sax. Se till att den klipper. Och så behöver vi en plan yta. Och så har vi en t-shirt här. Och det jag brukar göra liksom så att det blir jämnt, det är att man viker den så att man får den på så här, helt ny t-shirt, så att den här fastnar. Se till att det blir så noga som möjligt. Men jag tycker halva grejen också när man gör den här sortens liksom outcut, eller vad man nu kan kalla det, det är ju det ska se ut som att man har gjort det själv. Så att antagligen kommer man träna med det här. Man kommer inte gå på familjemiddagen eller den där dejten med ens nya tjejen med en sån här outcut. Så att det ska se lite rough ut, tycker jag. Men man ska ändå liksom försöka vara så noga man kan, som man är med allt annat i livet. Jag brukar inte göra katten precis här där ärmen går, utan man vill ha den lite större. Hur stort man vill ha den då, det beror på liksom hur stor du själv är och hur bred du är över axlarna och hur mycket du vill visa. Jag brukar tänka att jag tar cirka mellan 3-4 fingrar från kragen. Därifrån börjar jag göra en cut. Och så tar jag samma sak, 3-4 fingrar från där ärmen tar slut. Därifrån så tänker jag att jag försöker inte göra en snygg båge, utan jag gör helt enkelt bara en rak cut. Därifrån till dit, bara helt rakt. Så då kör vi. Vi ser hur det blir. Kan bara bli dåligt. Och då ska den ändå vara sitt träning, så spelar det ingen roll. Man kan markera lite också. Försök att hålla tyget lite utsträckt. Och då klipper den. Så. Släpper vi den där. Och ser ni att den blev rätt bra. Det blir ändå en naturlig svängning. Och så blir det. Sen man behöver inte oroa sig för att det blir lite så här lite markeringar från katten. För att det här kommer naturligt att rulla in sig. Och efter att du har gjort en eller två tvättar, så då har den också rullat in sig ännu mer. Och här har vi resultaten. En Rise and Conquer träningslinje utkattad. Och det är visst tack så. Så häng med, nu går vi på St. Aaron. Det är fort, va? This is the hour, but
darkest place, Dante's Inferno, the devil's maze. It's a good world. Good world gone bad. Also, we have it. That's Posting Darren. Vi har precis flyttat nya lokaler. Jag är jättenöjd med det. Det är lite mörkare, lite roughare. Och nu får ni hänga med på lite övningar. Vi ska inte klura ut exakt allt vi ska göra, men det blir någonting häftigt alltså när Robin är bakom kameran. Här ser ni också hur tishan blev knattad. Jag är ingen jättestor fan när det är överdrivet öppet. Det kan jag lämna till er för pojkarna. Men det här är ju bekvämt för det är liksom, man känner sig fri. Och som ni ser, det som vi skär här liksom, det har liksom rullat ihop sig nu. Så att det ser hyfsat professionellt ut, men inte för proffsigt. För nu kör vi, det är varmt. Bara så att jag dricker mycket vatten. Och så häng med nu, så ska vi ha roligt. Och lite av mentaliteten som jag har haft sen där. Det är Magnus, min kära och ovärderliga träningspartner. I torsdag så tränade jag ben och Magnus menar av för en sena. Han har varit ute på akuten två dagar på dagen. Och idag är det lördag och han är här och ska träna och sitta här. Ja, lite bröst. Allt som inte innebär att han har fått ben. Men det här säger jag en hel del. Det är någon som brukar föra mig liksom, hur kan du hålla lite styr på det och allt det här? Tänker vad fan man. Alltså, det är liksom, när man umgås med sådana här människor som har det här viljan, den här mentaliteten, den här arbetsmoralen framförallt, arbetsmoralen är någonting som jag tycker liksom är lite av en försvinnande konst. Det är inte svårt att ta till det. Så det här är vad jag ska göra.